Här på Play fortsätter vi prata om killen ni såg i bild just där. Oskar Sten, 26-åringen från Forshaga som innan han lämnade för Nordamerika gjorde 37 poäng på 46 matcher. Och dessutom sen i slutspelet det här avgörande i maratonmatchen, den näst längsta. Det var han som klev fram, Sanne. Ja, det var ju bra redan när han åkte. Ett jättefint skott har han utvecklat, tycker jag, det här balansen, styrkan på pucken. För mig är det här ett av seriens absolut bästa nyförvärv. Vad gör han då? Vad han gör? Ja, vad gör han? Alltså, han har, för mig är det nästan till en komplett spelare. Han kan spela boxplay, han kan spela powerplay. Han är svår att klä av pucken, det vill säga han är bra på att täcka den. Han är också en spelare som kan ta sig in under skinnet på motståndare. Och ser man lite vad Färjestad tycker jag saknade i fjol i slutspelet, så var det tuffheten. Och det står Oskar Sten för. Och just det där målet vi såg, som sagt, det som avgjorde maratonmatchen, ja, det minns han själv också, såklart. Ja, men det gör jag såklart. Det sitter kvar i minnet och det var en rolig serie och nej, jäkla roliga matcher mot HV. Så jag minns den serien och speciellt det målet. Hur känner du att den här rivaliteten lever kvar? Nej, men det har väl alltid varit så mellan Färjestad och HV. Det har varit någon slags rivalitet och båda lagen har varit väldigt bra under 2000-talet och många slutspelskamper genom åren, så det känner man ju verkligen att det lever kvar. Färjestads inledning har ju varit oerhört stark här. Berätta, vad är det som gör att det har gått så bra? Nej, men jag tycker vi har ett bra lag och det känns som vi har kommit igång bra under säsongen här. Började bra på försäsongen. Alla köper verkligen spelsystemet och det, ja, det sättet vi ska spela på. Så jag tycker alla har verkligen gjort ett bra jobb och nej, skönt med en bra start. Och för egen del då? Vad säger du om din start? Den har inte varit så dum den heller? Nej, jag tycker det har börjat bra. Känns som att det är ganska lätt att komma in i det här laget. Ett välfungerande lag och många bra spelare, så det är inte så svårt att komma in i det. Ja, Oskar Sten. Han har 3 mål och 4 assist så här långt. Och då tänker ni att nu ska jag visa massa snygga mål och assist. Det kan ni glömma. Jag kommer visa varför han är en tränares dröm. Kolla på de här klippen när han liksom... Han är aldrig nöjd den här killen. Bettet i skridskoåkningen, attityden, kroppsspråket. Kolla här, Rissanen. Han liksom nästan Ingmar Stenmark likt. Så åker han liksom slalom för att lura och vinna insida på sin försvarare. Och det här gör som försvarare gör det svårt. Att, vilken sida ska han gå på? Nej, till slut så hamnar han i alla fall på insida. Och får nästan en klubba på det. Han är aldrig nöjd puckvinnare. Återigen, han möter en topp defensiv back i ligan i Oskar Fantenberg här. Ligger efter, men vad gör han? Flytta på det, jag ska ha den. Och när han vinner pucken så vet han precis vad han ska göra den. Flyttar den på andra sidan. Där finns det mer tid, mer utrymme att skapa ett längre anfall. Och sist men inte minst är han så otroligt bra på tajta, trånga ytor. Hur han skyddar pucken. Och jag gillar de två första stegen han har hela tiden för att köpa sig själv lite tid och lite utrymme för att slå sin kille in på mål. Han är en imponerande spelare. Vi var inne på, alltså, det här är två av de... Början på 2000-talet, de stora giganterna, det har gjort att de här två är ju kanske de med allra störst skattkistal också, eller hur? Och det är väl kanske det man använde i just Färjestads fall, för lagbygget var ju färdigt. Så är det ju. Tills Sten blev redo. Ja, och då är det en för bra spelare, en hemmakille. Forshaga, det ligger ju inte många mil från Karlstad, men ändå gått via Färjestad också i junioråldern. Det är klart att det måste man få hem honom. Och Staffan, du lyfter fram mycket, men det jag tycker att det som sticker ut också, det är hans skott. Alltså han har ett förstklassigt skott och bara sättet han drar pucken till sig och kastar iväg den här, det är ju, ska vi säga, ett av ligans snabbaste och farligaste skott sett till att skapa chanser ur ingenting. Men alltså Björn, du frågade tidigare, vad gör han då? Och jag vill vända på det, vad gör han inte då? Han är rivig, han är slitig, han är visst 1,78 lång, inte så stor, men alltså han är ju han är lika fyrkant, bred som han är, liksom, är lång. Fyrkant, så han är rivig, han är stark framför mål. Det är en komplett, det är Max Friberg nästan för mig. Stark på pucken, vinner mycket puckar, kan passa, kan göra mål. Bra spelare, i bra ålder, 26 år gammal. Långtidskontrakt, han kommer hem på någonting att bygga vidare på. Nu kanske det finns klausuler sen, ja, jag förstår inte första åren. Vi pratade om Skellefteå här, och vad är deras styrka? Jo, stommen. Här får ju Färjestad hem då en stomspelare som man kan bygga runt. Okej, den här kedjan vet vi, Oskar Sten spelar, då kommer den vara bra. Andra kedjan, då kommer Joakim Nygård spela, då kommer den vara bra. Man har pjäser att bygga sitt lag kring. Viktor Lodin har inte ens pratat med dem. Alltså det går bara att ladda på en Färjestad. Det är ett HV7.